Mikrofonen. Jag glömde sätta på mikrofonen. En gång till. God morgon. Välkomna till veckans språkpromenad. Idag är det lördag den 11 maj 2024. Jag ska promenera, prata enkel svenska, easy Swedish. Och ni ska skriva era kommentarer. Efter liven ska jag försöka göra undertexter. Undertexter idag lite senare. Okej? God morgon, god morgon. Idag är det fint väder. Jag sitter i bilen och nu ska vi gå ut. Jag måste ta på mig kepsen. Solen skiner jättemycket. Så nu går vi ut. Ja, jag öppnar dörren och kommer ut. Så. Vi ska promenera i Sigtuna idag. I Sigtuna. Vädret är fantastiskt. Solen skiner. Himlen är blå. Det blåser inte. Det regnar inte, det snöar inte. Det är fint väder och det är varmt också. Det är ungefär... Har jag låst dörren? Ja. Det är 15 grader kanske nu. Men det blir 20 idag. Det blir varmt. Äntligen sommar! Ja, kolla framåt. Det här är en kyrkoruin. En gammal kyrka. En kyrkoruin. Sankt Pers kyrkoruin. Det finns 3 stycken kyrkoruiner i Sigtuna här. Och det här är en av dem. Det är en gammal kyrka. Från gamla tider. Den är jättefin. Jag brukar komma hit och bara promenera och titta. Det är trevligt här. Man får en fin känsla. Lugn känsla. Och den är jättefin mot den blåa himlen. Ser ni? Ja. Och gräset börjar bli grönare och grönare. Träden börjar bli gröna också. Så äntligen. Vi går framåt. Vi ska promenera. Där framme är det biblioteket. Sigtuna bibliotek. Vi kan komma dit och kolla om det finns några böcker. De brukar ge bort böcker. Ge bort, skänka bort. Så man kan få böcker gratis om man vill låna. Eller om man inte vill låna, om man vill läsa, då kan man få böcker gratis och läsa hemma. Sen kanske ge vidare till någon annan. Där ser ni min skugga. Inte skugga. Spegelbild. Okej. Biblioteket. Och här kan jag komma in. Det finns lånekort. Det här är lånekortet. Välkommen. Så tryck in din PIN-kod. Så. Ett ögonblick, dörren är öppen. Så. De håller på, de ska måla hus där borta. Ser ni, huset är gammalt. Men det är fint. De håller på och borstar plankorna där. Eller
väggarna. Här till vänster finns det finns många böcker. Det var länge sedan jag var här. Så alla de här böckerna, de skänks bort, eller bortskänks. Biblioteket ger bort dem. Och jag brukar komma och välja några böcker som kan vara intressanta för mina elever på skolan. De som studerar svenska. Så de kan ta hem, läsa långsamt, översätta. Det blir intressant. Tänk om det blir din första bok på svenska. Alldeles egen. Det är trevligt. Så. Varför alla veckor i Sigtuna? Jag bor här. Jag bor här. Men sen på sommaren kanske åker vi till andra platser. Den kan jag ta. Jag vet inte, ska se nu. Det ser ut som att det var många som läste den här boken. Så det måste vara intressant. En lite tunnare bok. Det är intressant att läsa. Sen här står det spänning. Spänning. Då är det något spännande. Då är det något spännande. Det kan vara en deckare till exempel. Spänning. Jag tar några spänningböcker. Klätterbaronen. Va? Men det blir bra. Det blir bra att ta några till spännande böcker. Det finns också tidningar. Det finns också tidningar. Här är det en tidning som heter Fokus. Som man kan ta hem och läsa. Tidningar också. Vad är det för tidning? Något så politiskt. Jag vet inte. Okej. Och den kan vi också ta. Hellre vara djävulen. Okej, nu gör vi så att jag måste lägga alla mina böcker i min ryggsäck. Så jag tar av mig min ryggsäck. Här är den. Och så lägger jag dem, inte så många så att jag kan bära. Eleverna blir glada. Säkert. Men jag kan också rekommendera alla som bor i Sigtuna eller Märsta. För det första, gå till bibliotek och låna. Det finns 3. Rosersberg finns det. 3 bibliotek i kommunen. Så man kan komma och låna böcker. Eller så kan man komma till Märsta. Eller vänta, Sigtuna bibliotek. Och få en bok. Gratis. Nej. Det är många böcker här. Man kan också, om man kommer till biblioteket när det finns personal, då kan man fråga personalen. Man kan fråga personalen om tips. Boktips. Så kan de rekommendera någon bok. Och man kan berätta vad du gillar att läsa. Man kan säga vad du gillar att läsa, så kan de rekommendera. Det finns alltid, i alla bibliotek finns hyllor som heter Ny i Sverige. Eller också lättlästa böcker. Så de som börjar studera svenska, till exempel ni, alla som lyssnar, ni kan komma till biblioteket och kolla här. Och läsa. Det är lätta böcker, eller böcker på lätt svenska. Sen finns det böcker för de som studerar, alltså grammatikböcker, läroböcker.
Och man kan också låna de grejerna att... Det var något nytt, tror jag. Den har jag inte sett. Rockporten. Men man kan... Det är bättre att studera med en lärare. Det är det bästa. Det är en gammal okej. Det är det bästa. Man studerar med en lärare. Eller med en kompis. Det går också bra. Okej. Ja, vi går härifrån. Vi går ut. Då ska vi se. Vad har ni för frågor här? Men Kristi himmelfärdsdag, allmän röd dag i Sverige, ja. Det är det här kan man se. Vi kan gå ut och kolla där. På baksidan av dörren, här finns det. Öppettider, Kristi himmelsfärdshelgen. Så det är hela helgen, men det är en dag också. Och det var när var det? I torsdags. Och då var alla bibliotek stängda. Ser ni? Så 9:e och 10:e, men det var 9 maj var röd dag i Sverige. Allt var stängt. Alla skolor, bibliotek. Allt. Så det var en röd dag. Och den 10 maj, i fredags, då är det en dag mellan röd dag och helg. Då heter det klämdag. En klämdag. Och en klämdag, ibland så är på vissa platser jobbar man inte. På vissa arbetsplatser är det helg. En klämdag. Men jag jobbade. På min skola jobbade vi. Vi jobbade och faktiskt så igår packade vi alla våra saker i skolan. Min skola ska flytta. Vi ska flytta till en ny plats. Och vi håller på och packar nu. Eller vi packade igår och nu är det klart. Och nästa vecka ska skolan flytta. Det är spännande. Jättekul. Kolla här. Det här är en bägare. En bägare med glass. Nej, glass, det är slut. Glassen är slut. Men det här är en bägare. Och det här är en sked. Och den här skeden, det är en engångssked. Den är gjord av papper. En papperssked. En bägare och en papperssked. De ligger här. Eller skeden ligger här. Och bägaren står. Bägaren står, skeden ligger. Varför inte i papperskorgen? En bra fråga. Klämdag. Många människor i Tyskland jobbar inte. Ja, så ofta är det så när det är en klämdag. En dag mellan en röd dag och en helg. Då väljer, eller jag vet inte, eller så är det bara att man jobbar inte de dagarna. Kolla de här. Det är, vad är det här för en buske? Så det här är blommor. Det är små blommor. Eller? Nej, det kommer nya taggar. Det här är en sorts blad. Ett blad som taggar. Det kommer nya.
det växer. Det växer. Så kommer det massa pollen av dem också. Alla som har allergi, pollenallergi, de mår inte bra. De måste ta medicin. Allergi. Det här är en busshållplats. En busshållplats. Det är bussnummer och busshållplatsen heter Klockbacken. Klockbacken. Det finns inga människor här. Det är ingen som står och väntar. Där är det också en busshållplats till åt andra hållet. Så bussen åker ditåt. Bussen nej, jo. Det är så fint väder. Efter liven ska jag gå hem och vila och sola. Äntligen får vi göra det. Titta, det här är en knopp. En knopp. Det är en liten knopp. Det börjar med en knopp. Och sen kommer blad. Det här är ett blad. Eller löv kan man också säga. Löv, så de är alldeles färska. Nya blad. Nya löv. Allt slår ut och blommar. Sommar i luften. Ja, vad betyder alltså och alldeles? Ja, det är olika ord. Det är olika ord. Och de används i olika situationer. Alltså används när man vill förklara någonting. Alltså man ger exempel. Men alldeles, det är som ett förstärkande ord. Alldeles underbar. Kolla här. Alldeles underbart. Alldeles underbara blommor. Alldeles för varmt. Alldeles för trött. Och så vidare. Titta, de är jättestora. De här påskliljorna. De är jättestora. Här är min hand. Och det här är blomman. Påskliljan. Den är jättefin också. Den är inte som vanligt. Inte de som... Eller? Den ser jättestor ut. Den ser stor ut. De ser stora ut. Och man kan se att det är lite olika sorter. Olika sorters påskliljor. Det finns såna här gula. Och det finns lite ljusare. Oj! Lite ljusare blomma. Där finns det en vit påsklilja. De är olika sorters påskliljor. Och som sagt så vill jag plantera. På hösten ska jag köpa. Man ska plantera dem på hösten. Plantera. Och då måste man köpa lökar. En lök, många lökar. Så det är inte det lök man äter utan det är blomlökar. Man ska köpa blomlökar och plantera. Sätta dem i jorden. Plantera. Då blir det så här fint på våren. Det blir trevligt. Överbryggningsdagar för klämdagar. Det är inte fredagar. Alla kör söderut. Och det blir mycket trafik. Men inte fredagar.
Man måste ge en helg för dem. Man måste söka semester, menar du? Då blir det en lång helg. En lång helg. Om det är en röd dag, kanske på onsdag, då kan man söka semester. Söka semester eller ansöka om semester. Och då blir det en lång helg. Det brukar man också göra här i Sverige. Titta, här finns det en ensam, övergiven handske. En handske. Någon har tappat sin handske. Någon har tappat sin handske säkert på marken eller här i trappan. Har tappat. Och en annan person har hittade handsken och hängde handsken på staketet. Men ägaren, en buss som åker förbi. Bussen åker förbi. Och en cyklist också. En cyklist cyklar förbi. Vad var det? Ägaren till den här handsken kom inte tillbaka. Ägaren till den här handsken hittade inte den. Fuff. Den är dammig. Ser ni? Om jag gör så här, då kommer damm. Smuts. Okej. Vi fortsätter vidare. Här på trappan finns många gamla löv. De är gamla från förra året. Förra årets löv. De är gamla och torra. Gamla och torra. Det är mycket trafik idag. Lite ovanligt mycket. Det är många bilar och många människor. Det brukar inte vara så. Det kan bero på vädret, att det är fint väder. Det är både gående, cyklande och körande människor. De cyklar, går och kör förbi. Vi ska gå framåt. Vi ska titta på den andra kyrkoruinen. Och sen går vi igenom Sigtunas, den centrala gatan. Stora gatan. Där var det en till kyrkoruin. Också en gammal kyrka. Det är rester från en gammal kyrka. Åker motorcykel. En motorcykel. Man säger motorcyklist. En cyklist, den som cyklar. Och motorcyklist, den som åker motorcykel. Här är rådhuset. Det gamla rådhuset, Sigtunas gamla rådhus. Från baksidan. Man kan titta från baksidan. Man kan titta från framsidan. Vi ska gå och titta från framsidan lite senare. Och fåglarna kvittrar. Man kan säga att fåglarna sjunger. Man kan säga att fåglarna kvittrar. Fågelkvitter. Där borta är det kyrkoruinen. Och det här är Svenska kyrkan. Det är Svenska kyrkan. Det här är deras lokaler där de träffas. Människor som är med i kyrkan, de träffas. Sigtuna församling står det.
Svenska kyrkan. Det är parkeringsplats. Man får parkera mellan 9 och 18. 4 timmar. På vardagar. 9 och 18 på vardagar. 9 och 15 på lördagar. Och på söndagar kan man parkera när man vill. Kvittrar. Icke-svenskar. Är det svårt? Kvittrar. Jag är inte svensk. Och det är inga problem för mig. Kvittrar. Kvittra, det är ett ord. Ett verb. Som också heter onomatopoetiskt. Ett ord som är onomatopoetiskt ord. Som låter. Kvittra. Fågelkvitter. Så det är ett ord som man hör ordet. Och då kan man förstå vad det betyder. Lite så. Kolla vilka stora blommor. Och de doftar. De doftar så gott. Så om man till exempel, som jag doftar på blommorna. De doftar underbart. Så de doftar lite men jättesöt doft. Söt doft. Stora blommor som doftar underbart. Nej. Alldeles underbart. Vad är det för träd? Så på det här trädet finns nästan bara blommor. Och de är jättestora. Det är en bil som laddar. En elbil. En elbil står och laddar sitt batteri. Det står Svenska kyrkan. Sigtuna församling. Den här gamla kyrkan är också en kyrkoruin. En kyrkoruin. Och den där kyrkan där borta är också en kyrka. Den är också gammal. Men den är öppen. Den fungerar fortfarande. Den här fungerar inte. Det är ruiner. Och den där Mariakyrkan heter den. Den är öppen. Vi får se om vi kan gå in. Men den här är... Alla turister kommer hit. Det är en turistattraktion. Alla turister kommer till den här platsen. Och tar bilder och filmar. Och där uppe kan man se en runsten. Det här är en runsten. En runsten där uppe. Så. Om ni kommer hit så titta på den här runstenen. Det är så fina bilder. Jag tittar på skärmen. Det är otroligt fint. Det är en bra dag för en fotograf. Säkert att komma hit och ta bilder. Jättevackert. Runsten. Ja, det här är en gammal kyrka. Och den är öppen. Ser du? När det är vinter, då brukar de låsa grinden. Det här är ett lås. Ett hänglås. Och det här är grinden. En grind. En gammal järngrind. Så på vintern brukar de låsa grinden. Hur gör de det? Det vet jag inte. Men i alla fall. Så på vintern är den låst. Men på sommaren, när alla turister kommer, då låser de upp. De öppnar dörren också. Titta, det här är Sankt Olofs kyrkoruin
Den här kyrkan såg ut så här förut. Och kolla här. Ja, vad är det? Det är, ser ni någonting? Och så, det är en orangutang. Kanske, vet inte. En orangutang. Med små fötter och långa armar. Någon har tappat bort sin orangutang. En leksak. En leksak. Så man kan gå in och titta och promenera här inne. Man kan titta upp. Och det är bara jag här. Ingen annan. Alla turister sover. Eller så kommer de när det blir sommar. Lite varmare. Titta vilken fin. Hur gjorde de när de byggde det? Jag fattar inte. Alltså förut, det är jättegammalt. Gammal kyrka. Det fanns ju inga stora maskiner då. Vad är det här för sten? Det fanns inga stora maskiner som nu. Så hur gjorde de för att bygga den? Jag vet inte. Helt otroligt. Vi går ut den här vägen. Det är som pyramider i Egypten. Det här är en vad heter det? Kyrkogård. Det här är en kyrkogård. Och det finns många gravar. En grav, många gravar. Och det är intressant att gå och titta och läsa alla namn. Titta när de är födda och när de dog också. Födelseår och dödsår tror jag det heter. Och vissa är jättegamla. Kolla här. Ingenjör står det. Så förut så skrev man yrket också. Ingenjör Sigfrid Törnebom 1882 till 1966. Och sen makan Elisabeth. Makan betyder fru. Så det är ingenjör Sigfrid som dog först 1966. Och hans fru Elisabeth dog 1985. Hur gammal var hon då? 92 år. Eller? Har jag fel? 82, 97 år. 93 år var hon. Så det, och här också, kolla. Arthur står det. Arthur Glans 1907 till 1967. Och makan Sonja. Makan, också fru. 1909 till 1979. Och så finns det en till där. Sonen Lars. 1950 till 1999. Där finns det färska blommor. Det finns inget namn, men det finns nummer. Eller jo, det finns namn, men jag ser inte. Där i mitten. Så det är som familjegravar. Familjegravar. Det är flera människor. En hel familj som begravs här. Verkligen intressant. Man kan läsa och veta. Och de här människorna, de bodde här i Sigtuna förut, för länge sedan.
Mm. Sigfrid. Ett svenskt kvinnonamn. Sigfrid. Men det var ju, ja, jag vet inte. Ja, man kan, det där är ju intressant. Man kan gå runt och läsa svenska namn som var aktuella, populära förut. Här är det också, ser ni, Erik och Stapelberg och makan Dagmar. Makan fru. Och så finns det en till. Ja, svårt att läsa. Den här platsen, Olga, det här är Sigtuna, ja. Likadan med Sigtuna gamla kyrka och kyrkogård. Det är det. Vi är i Sigtuna och det är den gamla kyrkogården. Här är kyrkoruinen. Kyrkoruin. En ruin. Det är en lugn plats. En lugn och tyst plats. Det här är en grav och det växer blommor här. Det är någon som tar hand om alla gravar. Nu kommer det lite turister. Titta, här är det en runsten inbyggt. Dagmar är ett kvinnonamn som kan bilda slaviska. Dragomir, okej. De är många. Kan du titta, ni kan titta in, jag kan inte göra det. Det syns ingenting. Det är en liten lucka där som är öppen. Nu kommer det många turister som vill läsa och titta. Här är alltså kyrkan, Maria kyrka. Det är trevligt att se. Det är folk som kommer och tittar nu överallt. Typ på sommaren brukar det vara många turister. Det kommer fulla bussar. En buss, många bussar. En full buss med många människor. Hej Vova. Olga har var här förra året. Jag brukar promenera här ibland. Ska vi se, vi kan kolla lite vad som står. Gudstjänster i Mariakyrkan. Varje dag, onsdag, varje lördag nu. Präst tillgänglig för samtal. Det är lördag och det är öppet. Öppen måndag, torsdag till söndag. Till klockan 17. Ruinerna, Sankt Lars och Sankt Per är öppna dygnet runt. Vi kan gå in och kolla om det är... Nej, det är människor där. Jag tänkte om det var tomt. Det är en jättegammal dörr. Jättefin. Det här är ett handtag. Också jättegammalt järnhandtag. Oj. Dörren smällde igen. Okej, vi går till Stora gatan. Det var här, nej inte här. Jo, det var här jag hade min första live. första för några år sedan. För några år sedan, förstår ni? Här var det min första live. Titta, här är det en, vad heter det, en sån här sten? Gravsten kanske. Den ligger så här. Här vilar Edvard Karlsson. 1874, 1955 och hans maka Fanny 1874 till 1947. En gammal grav. Det var länge sedan. Det var jättelänge sedan.
En härlig dag. I Tyskland efter 20 år av gravfriden i Schweiz. Gravfriden, menar du att i 20 år till 25 år? Menar du att man kan ha graven i 20 år? Och vad händer sen? Gravfriden. Jag vet inte hur det är nu här i Sverige. Titta här. Det här är Minneslund. Minneslund. Den är avsedd för ett gravskick av kollektiv och anonym karaktär. Här begravs askan efter avlidna utan att dess läge markeras. Enskilda gravvårdar eller planteringar är ej tillåtna. Så det här är den här platsen, askan. Det är om en person inte vill bli begravd, tror jag, vill inte ha en grav, så kan man sprida, eller det står begravs askan. Här begravs askan. Okej. Det luktar så starkt här. Jag vet inte vad det är som luktar. Det är blommorna eller någonting. Titta, det är en fågel som sitter och dricker vatten. En liten fontän. Och en fågel som sitter och dricker vatten i fontänen. Efter 20-25 år tas gravstenen bort för nya avlidna. Men om det finns familjen kvar som inte vill att graven ska tas bort, vad gör man då? Om det är någon som vill att graven ska vara kvar. Ja, var det jättefint. Jättefina blommor, kolla. Det är de man har på, ja, det är julblommor. Här finns det gravljus som är tända. Gravljus, det är ljus som brinner jättelänge. Och färska blommor. Ja. Alla vi kommer att vara här någon gång, eller hur? Visst säger man så. Okej, vi går vidare. Vi ska gå till Sigtunas gamla vägen, eller vad heter det? Stora gatan. Nu går jag här på gräsmattan. Jag går på gräsmattan. En buss åker förbi. Och det blir fler och fler människor. Mer och mer folk. Här i Sigtuna. De vaknar. De börjar vakna. Det är ju... jag måste klättra upp på den här. På de här stenarna. Hur ska jag göra det? Det är ganska högt. Oj. Och med kameran också. Så. Nu är jag uppe. Och jag går över vägen. En busshållplats. Busskur heter det. Kur. Det är varmt och folk vill gå ut. Exakt. Det var varmt igår. Men hela veckan var det ganska kallt och mörkt. Men det var varmt igår. Och nästa vecka blir det bara sol och värme. Så vi ser fram emot nästa vecka. Sol och värme.
Det här är Sigtuna busstation. Sigtuna busstation. Och man kan se när bussen kommer. Jag tror man kan se här bättre. Här. Nu kommer en buss. Sen kommer det en om 4 minuter. Där kommer den. Sen är 570. 570 nu. Sen om 4, om 13, om 29 minuter. Titta vilka färger. När solen skiner då ser allt jättefint ut. Där är det en lekpark för barnen. Det är många barn här ute. Men på riktigt, ja, det blev varmt och så kommer det en massa människor ut för att njuta i solen. Man ser att det finns uteserveringar. Där är det en uteservering. Och det sitter folk där. Ni som brukar följa mig på promenader, ni vet att det brukar vara tomt. Det brukar vara helt tomt. Här kan man köpa lite skor. Och människor som sitter i solen eller i skuggan också. Brödbutik. Man kan köpa bröd. Det är fint. Det som är bra, det inte är så varmt ännu. Så det är kanske 18 grader. Det är perfekt väder för att turista. Det går runt och titta och fotografera. Här är den gamla rådhuset. Och ett hjärta. Ett stort hjärta. Och det är människor som går. Och det är säkert turister. De går långsamt och sakta och tar bilder. Där nere finns det en sjö. Det är Mälaren. Det är vatten. Och det här trädet har mycket stora knoppar som kommer snart att bli blommor. Ser ni, det kommer att bli jättefint här. Så det är ett träd som har jättestora knoppar som kommer att se ut ganska snart. Det ser så trevligt ut här. Det är blommor, det finns tomater att köpa. Ser ni, det är körsbärstomater. Små tomater. Om man vill ha hemma i kruka. Det är 2 turister som går, 2 kvinnor. Det här är ett café som heter Tant Brun Café. Titta här. Det är kaféstuga. Ett café. En kafé. Nej, kaffe. Det här är kaffe. Kaffestuga i 1600-tals miljö. Nu har vi rabarberpaj. Där är det en cykelaffär. De säljer, eller cykelverkstad kanske. De säljer och reparerar cyklar.
En cykelmånga, reparation, ja. Cykelreparation. De reparerar cyklar. Det är ett café. Och en glasskiosk. Om man ska gå runt, var ska jag gå? Stora gatan är avstängd. Om man ska gå... Vi går dit. Vi går till höger. Vilken är min favoritpaj? Blåbärspaj skulle jag säga. Blåbärspaj. Jag gillar också äppelpaj. Rabarber är lite sur, tycker jag. Då måste man ha mycket socker. Jag behöver mycket socker för att äta det. Men annars så blåbärspaj är bäst. Vi brukar plocka blåbär i augusti. Då åker vi hela familjen och plockar blåbär. Och vi plockar jättemycket blåbär. Och vi lägger dem i frysen. Så att vi kan ha året runt blåbär. Nu måste jag gå över vägen. Nu är det fritt. Så. Nu är vi tillbaka. Vi går samma väg som vi kom hit. Men det är på grund av att gatan är avstängd. På grund av att gatan är avstängd. Men här kan vi svänga in igen. In på den stora gatan. Här är en turist som står och fotograferar. Nu måste jag över vägen igen. Så. Där borta ligger biblioteket. Det är där vi började. Och där borta ligger stora gatan. Den stora gatan. Den här vägen är ganska smal. Och när det kommer en bil, då måste man stå och vänta. Man måste stå och vänta tills bilen har passerat. Så att man inte hamnar under bilen. Gud vad mycket folk det är. Det är jättemycket folk. Otroligt. Det brukar inte vara så. Och det börjar bli varmt också. Jag kan säga att jag har en skjorta. Jag har en sån här skjorta på mig. Och jag har jeans. Oops. Och jag har jeans. Och det är varmt. Och kepsen har jag eftersom solen skiner. Och jag vill skydda mina ögon. Jag vill skydda mina ögon med... Vad heter den på svenska? Den här. Så keps. Och det här är keps. Hela den mössan. Det är keps. Men vad heter den här delen? Det skulle jag behöva veta faktiskt. Eftersom jag älskar keps. Skärm. Det är skärm. Det är en skärm. Keps. Skärm kan jag tänka. Keps. Oj, förlåt. Så. Nej, vänta. Så, vänta. Så. Vad händer nu? Så.
Så. Nu är det bättre. Skärm. Det är skärm. Det här är en bokkiosk som har öppnat. De brukar öppna på sommaren. När det är sommar. Och då är det finns böcker här. Och man kan komma in. Och man kan välja en bok. Och ta hem och läsa. Man kan också lämna en bok som man har läst redan hemma. Och som ligger bara där. Så kan man lämna här. Det brukar vara jättefina böcker. Och det brukar vara också på olika språk. Just här ser jag inget. Då ska vi se, vad har ni skrivit? Så hittar man också. Allt är bara för... Oj, en bok har ramlat. Har fallit ner. En ungdomsbok. För tjejer. Så här finns det en påse med böcker. Något om kärlek. Kärleksbok. Sen finns det man kan plocka ur också kärlek. En förtrollad plats. En till kärlek. Dejten. 2 böcker i en. Och säkert en till kärleksbok. Det är någon som gillar kärleksböcker. Kolla här. Hennes innersta drömmar. Het vänskap. Okej. Mycket kärlek. Så ni som gillar kärlek kan komma hit och låna. Eller ta hem och läsa en bok om kärlek. De kan inte stå. Så. 2 städer. Fantasy. Fantasy är bra. Och jag måste plocka upp den där påsen. Påsen flög iväg. Det står röda äpplen. Njut av Sverige. Men det ska jag kasta. Det finns en penna här. Varför behöver man... kolla här. Ja, precis. Här under böckerna så finns det en skrivbok. Förlåt. Det är svårt när man har bara en hand ledig. Så det finns alltså en bok där man kan skriva saker. Antonia, we're here. På engelska. Roligt. Kvällsbesök. Tack, Kristina. Den stora vikingen Tora från 1100-talet har varit här. Lämna en bok och hitta en ny att läsa. Hej, ha en Fanta, hej. Har ni det kul? Vet ni, vi gör så att vi skriver också någonting. Vad ska vi göra? Vad ska vi skriva? Här finns det också plats. Vi skriver någonting. Vad ska vi skriva? Okej, vänta. Måste få loss pennan. Vad är det för datum idag? Det är den 11 maj 2024. En härlig promenad. Härlig, det är mycket fin, fantastisk promenad. Promenad i Sigtuna. Det kan vi kanske skriva svenska med Anastasia. Språkpromenad. Nej, vi skriver vänligen. Man brukar skriva när man slutar ett brev så skriver man med vänliga hälsningar. Vänligen. Så skriver jag svenska. Med Anastasia. Det finns ingen plats. Anastasia. Så kan jag skriva YouTube så att folk förstår. Det blir lite reklam för min kanal.
YouTube. Så. Och en liten blomma. Det är jättebra. Så. Så här ser det ut. En hälsning från oss. Nu måste jag sätta tillbaka pennan. Det blir lite svårt med en handförande. Så. Och så tar vi påsen. Vi tar påsen härifrån och slänger den sen. Okej. Så, det är gjort. Klockan är faktiskt mycket. Här är en soptunna, en papperskorg. Så det finns en pedal för sådana som mig som inte kan ha använt. Nej, vänta. Så, det finns en pedal. Man kan trampa på pedalen så. Och då öppnas luckan direkt. Och så kan man slänga skräpet. Och så stängs luckan igen. Okej, hörni. Klockan är faktiskt mycket. Och det var en fin promenad här i solen. Kom till Sigtuna. Kom och promenera här också. Det blir bara trevligare och trevligare. Många kaféer. Det finns också en fin strandpromenad. Man kan promenera där längs vatten. Och det är kul. Man kan ta fika. Man kan ha picknick också. Kom till Sigtuna. Reklam för Sigtuna. Okej, tack så jättemycket för idag, för promenaden, för sällskapet. Tack för sällskapet. Vi ses nästa lördag. Ha det så fint. Ha en fin helg, en fin lördag, en fin söndag. En fin hela veckan. Okej? Ha det bra. Hej då. Trevlig helg. Ska vi se, var är knappen? Där är knappen.